vi är tillbaka i Jordviks eget midsommarfirande 2018. Om det ser ut så här andra år, inte en aning, men så här ser det ut 2018 i alla fall. Och det är ganska mycket att titta på. Vi byggde ju upp hela den här platsen under förra avsnittet. Och nu ska vi titta på allting som finns att göra annars. Förutom en grej som vi ska ta i nästa video. Så här har vi årets midsommarbutik. Den fungerar som Halloween- och påskbutiken har gjort. Där man kan se sig omkring väldigt mycket och sortera allting. Jätteskönt. Och jag vill titta på allt möjligt. Det finns nya benlindor som jag inte tror att jag vill ha i dagsläget. Det finns blomsterkransar från massa tidigare år. Och de här kransarna har inte jag fått i Penny, för att det här var innan Penny började sin resa här egentligen. Hur många har jag? Men jag tänker att har jag inte det vita ens en gång? Nu ser jag, använder inte de här. Men de här är ändå, för mig är de ganska viktiga att ha ändå, just för det är blomsterkransar. Så jag köper de här ändå. Jag kommer inte använda dem så mycket, men ändå. Så vi träns. Och ett nytt vitt träns. Fint. Jag hade gillat det mer om det inte varit blåa tyglar. Jag föredrar enfärgade träns, tycker jag är snyggast. Men det är ju upp till var och en. Saden däremot är ju jättesnygg. Oj vad dyr den var. Jag vill nog inte lägga pengar på det idag i alla fall. Det är ett vitt schabrak. Tror inte jag skulle använda det så mycket, så jag sluntar det. Här däremot. De här är ju snygga, men de är blå också. De där är fina. Jag vet inte om jag skulle använda dem. Och de här från tidigare år. Och här har vi kransar från tidigare år. Och de ska jag skaffa mig. Hatten vill jag nog inte ha. Jag har redan en vit hatt som jag gillar. Vi tar de här. Men hatten är ny för år i alla fall. Här har vi de här nya för år. Och de gillar jag, men jag vet inte om jag har någon sadel som matchar. Men de är jättesnygga. Ta dem. Shorts använder jag inte riktigt. De där är fina, men inte riktigt min stil. Och de här är gamla, och jag tror inte jag skulle använda dem. Gammalt linne, det är ju väldigt fint, men jag tror inte jag skulle använda det. Gammal t-shirt som är väldigt fin, men jag har ingenting som matchar den, tror jag. Gammal klänning som jag tycker är jättefin. Ny jacka som jag vill ha. Plopp. Ny jacka som jag vill ha. Och ny klänning som jag inte vet om jag vill ha. Jag vill hellre ha den grönt, för det finns faktiskt också. Ja, det var det för mig just nu. Här borta finns nämligen en fiskedamm. Här kan man en gång om dagen gå och få sin belöning. Och här i finns det faktiskt ett helt outfit-set. Och jag skulle vilja ha allting där i, så jag får jobba på lite grann för att jag ska hinna med här innan det tas ut för i år. Vad fick jag? Jag fick en hatt! En brun hatt! Vad snygg! Jättefin! Ja, så hit får man gå lite då och då. Och jag vet inte om det är mer man kan få än bara utrustningssättet, eller så klädsättet. Det kommer inte jag ihåg faktiskt. Här kan man sätta sig om man vill. Och det roligt här är att man kan sätta sig på lite olika vis. Vilket man inte kunde göra förut. Här får man plötsligt en milkshake att hålla i också. Nej, jättekul tycker jag. Fast jag inte alls använder de här funktionerna. Kan man dricka lite också? Ja. Med sugröret upp i ögat. Det funkar säkert jättebra. Ja. Hon kanske inte är alltid överintelligent, Penny. Ja, klarar jag för den här stunden i alla fall. Ska vi se här. Här har vi ett tält. Det här är midsommartältet. Och här, om man plockar 7 sorters blommor och traskar in här, så kan man få se sitt livskärlek. Det känner vi igen. Vi brukar lägga det under kudden. Så runt om festivalområdet kan vi hitta 7 stycken olika blommor. Så det ska vi göra. Här är en. Här är en till.
svåra att klicka på tycker jag. Du märkte att jag gjorde det här på SMS tidigare idag. Så. Oj. Hoppsan. Det gick jättebra för mig att rida där förut. Bara. Den här blomman jag vill ha. Så. Backar vi. Och här finns en blomma. En till jag ska ha, var den? Den där. Åh, skutt. Apro. Det hjälper nog jättebra med skrika på hästen, man hör mig säkert. Då kliver vi in här. Och det är klart att det inte var någon dum Dark Horse-gubbe, utan det var ju vår häst. Så det blir Lugia som man får se här, för det är hon jag hade med mig. Och det är alltid hästen som har med sig som blir den man får se här inne i tältet. Så det var det där. Och en grej som jag tycker är helt fantastisk här, att man kan prata med alla karaktärer. Det är, här är Rhiannon. Vi har inte träffat henne än här med Penny. Hon är en druid. Vi kommer träffa henne långt bak i spelet. Vi har Maya som vi har träffat en gång tror jag. Jundo, vi har träffat henne alls egentligen, för hon hette ju mig förr i tiden, så jag minns inte om jag pratade med henne som Maya i den här spelserien. Vi har Mika Stoneground, som är upptäcktsresande, och Rania. Så om du skulle prata med Mika, så kan hon säga att hon inte är så intresserad av hästar. Man kan också prata med henne igen, och få höra om hon pratar om fiskdammar. Så man kan också prata med väldigt mycket om de här tjejerna. Och Rhiannon är väldigt nyfiken på just för att jag inte träffat henne. Och jag har fått höra att det ska vara olika saker de säger beroende på om man träffar dem eller inte. Hon berättar att det fanns en lokal festival som hette Flenua där hon bodde. Hon kommer nämligen från Irland. Jag vet inte om hon säger någonting speciellt. Grodansen säger att hon inte vill göra. Hon pratar om eremiten som har smugit sig hit även fast han hatar folk. Regn. Den här fick jag inte upp till att prata med henne förut. Och jag vet inte hur många grejer de kan säga. Och så att laxen här är bra. Ska se om man kan få upp någonting nytt. Mm, här ser hon att det är kul att se andra ha roligt, men hon behöver inte delta själv. Och så säger hon här att hon inte tillbringar så mycket tid i den här delen av Jorvik, för hon håller sig gärna norrut och vaktar vildhästflockarna. Ska se vad Maya kan säga då. Man säger att gamla hästar är bäst, särskilt deras knubbiga hakor. Så kommer med ett väldigt dåligt skämt. Måste se vad jag har gjort för någonting. Har jag gjort? Har jag gjort? Nej, vänta. Nej, jag har inte gjort allting med Rania, det är bra. Då ska vi se vad... Om vi får någonting från den här damen. Här är min streak nämligen. Hon som är så hemskt trevlig. Men till och med hon är glad. Hon är ju inget monster, säger hon. Hon säger att hon gillar den nya festivalplatsen. Det har varit bättre än det bara var massa lägenheter här. Hon sa, oj! Hon sa att hon brukade rida på gymnasiet. Hon sålde hästen så fort hon fick antagningsbrevet till universitetet. Hon berättade att de var liten älskade hon nya blomkransar till midsommar. Men det som är... Den där fick jag inte upp... Oh, förlåt. Den där fick jag inte upp förut. Men det fick upp förut var att hon pratade om Ranias mamma. Men den kan förstås inte gå upp nu för jag har inte gjort dem på dagen än. Det är intressant. Jag lämnar Lugia här. Man kan sitta av, det kan jag inte.
här kan man ju spela massa musikinstrument. Och här har vi en bunt tjejer som redan håller på att spela, men jag kan nog joina dem, tror jag. Nej, inte nu. Jo, här. Om jag kommer fram till den här ordentligt. Så. Och då kan jag spela med i vad de gör för någonting. Och det finns då gitarr, det finns bas, det finns keyboard och trummor. Jag tycker det här är jätteroligt. Jag vet inte riktigt vad mer det här håller på med, men jag får stå där antar jag. Så det kan man göra, och det kan bara vara en som spelar varje instrument åt gången. Underbart. Ja, så det fanns det att göra. Man kan förstås också prata med Madison. Man kan prata med Loretta och Lille Bones, som har en fight mellan sig för att de tillhör olika ridklubbar på Jovik. Och det som finns kvar är det här bordet. Men det ska vi prata om i nästa avsnitt.